Robban, hur är läget i laget inför premiären? Ja, det är mycket bra tycker jag. Det är full fart idag. Tar vi ledigt imorgon och sen så har vi genomgång och taktisk träning och sådär och förbereder oss lördag, söndag och sen så börjar vi. Norrby ställs ni först i första matchen. Vad vill du se där? Ja, jag vill se en bra prestation, att vi följer vårt mönster och att vi får en matchbild som passar oss som vi har försökt måla upp här nu då. Lasse Nilsson är ju ny i deras lag inför säsongen. Är det någon du kommer lägga en markering på? Nej, inte markering på det sättet. Men vi känner till alla deras spelare. De har många skickliga spelare och de är ett bra lag som jobbar hårt tillsammans och har många fina egenskaper. Så det är många saker att hålla reda på. Dusan Jajic är ju ny i laget. Han kom för ett par veckor sedan. Vad betyder han för laget? Han är nygammal kan man säga. Han kom in förra året och var jättebra. Jag tyckte han tog stora steg förra året och nu ser man att han är på en ny nivå när han kommer tillbaka här igen. Då. Så, ja, det känns bra. Du har en plats ledig, eller kvar kan man säga, omklädningsrummet. Är det någon du kommer försöka fylla med en nyförvärv? Annars kan vi bygga ut omklädningsrummet. Kanske ha plats med fler, vem vet. Fönstret stänger inte än. Sist men inte minst, vad vill du säga till Frejpubliken inför premiären? Kom hit. Vi hoppas att det blir en trevlig match. Det är två bra lag som ska mötas och jag tror att det blir en sevärd match. Förhoppningsvis med många mål. Gärna åt vårt håll också. Tackar. Härligt, hej!